Du ser dem kanske inte, men de finns där överallt. El, tele och fiber. Kablar som ser till att hjulen snurrar. Lampor lyser och människor lever. Och överlever. Och de blir bara fler och fler. Framtiden är allt annat än trådlös. Därför har det aldrig varit viktigare än idag att skydda alla kablar. Det ser vi till. Att de inte skadas eller går av. Det har vi gjort sedan 1965. Över och under mark. I stad och på landet. I svår terräng och på havets botten. Tillfälligt eller permanent. Och vi vet, det är mycket klasser, skyddsnivåer och beteckningar att hålla reda på. Men vi har gjort det enkelt för dig och samlat allt i ett system. Cable Protection System by Uponor Infra. Livet blir så mycket enklare då. Och hållbarare. För dig och alla andra.